En del kvinnor hade kanske gått med liksom hemsk klåda i underlivet eller urinläckage eller något annat och inte vågat gå till en doktor för att det var så pinsamt att klä av sig naken. Alltså att man gjorde inte det. Du lyssnar på Kvinnans plats. Historiska berättelser från Stockholm. När hon blev läkare hade de flesta människor aldrig sett en läkare och skulle aldrig träffa en läkare innan hon dog. Och den här gången ska det handla om Carolina Widerström, Sveriges första kvinnliga läkare. Man vet helt enkelt inte hur kvinnokroppen är uppbyggd. Det fanns inga bindor eller tamponger att köpa, utan man fick alltså göra grejer hemma. Men det var verkligen, hon var alldeles för tidig där, alltså folk blev rasande. På kvinnans uppträdande i det offentliga följer alltid hysterin. Den sida av sitt väsen som åstadkommer detta kan kvinnan icke lägga bort. Det här kommer aldrig gå vägen. Kvinnliga patienter vill inte gå till en kvinnlig läkare. Kvinnliga läkare kommer nog inte ha någon framtid. Då säger hon sådär liksom, ja, vi får väl se.